här. Ja. Där ploppar någon upp och gömmer sig. Hello. Hello? Hello? Hello. Hello? Så här låter alla i. Jag tror alla undrar vad han är. Who knows? Who knows? Jag tror vi kan exita till lobby, ja. Eller också väntar vi. Så vi exita. Nej, nej, nu kom planet. Jaha. Ja. Då får vi se om jag kommer in igen då. Network lag detected. Alla hamnar där nu. Hamnar alla på samma ställe? Japp. Fan vad roligt, jag måste se det. Och vi är nästan uppe vid Stalber. Kom igen nu, vet du. Jag måste komma in först. Ja, jag har network lag detected bara. Där drog alla fallskärmarna. Okej. Okay. Fortfarande network lag detected dock. Jag försöker trycka igång autorun. Jävlar, fick du bäsa! Stå fast på network lag detected. Är du med? Ja, bara det network laget släpper tror jag så. Jag ser folk som springer. Jag var fan på fitthålet att jag kunde rymma det. Ja, det... 2-5. Ja. Nej, så flyttar han den sista sekund. Så är man den. För en gång skulle vara du som skadade jag inte hela. Han bråkade lite att man får kraft till. Men nu har jag aldrig förut vad det där blir tre. Jag hör detta. Jag tror fan med de här. Jävlar, han hoppade ner en tom båt och åker runt. 30 är det nog. Ser jag folk. Han försökte rätta hur jag skulle dö då. Ja, jag ser honom. Träffar dig. Ja. Det är... Fan, vilket dropp det är på M24. Ja, verkligen. Sen har vi folk. Sydöst. Jag är rätt säker på att vi har folk i våra byggnader också, våra tärnor. Mm. Ja. Vi tar och pushar lite med dig. Ja, den är lite orolig för. Ja, där ser jag. 165. Och rakt sida. Han spolar nocken. Jag träffade igen. Han sitter med dig igen. Det är inte bra. Det är inte bra. Kan jag inte se igen. Var någon annan gammal spelare så? Tror han dog utan dig utan den där, va? Ja, det måste han ha gjort. Timingen stämmer.
såg inte vem det var som sköt utåt. Inte en brittisk stil. Det är inte trevligt utbild du fick. Nej. Han drar några smokes mot husen. Vi inte pusha upp mot väggen. Går runt på den sidan. Väldigt lite cover. Väldigt, väldigt lite cover. Jag vet i alla fall att någon sköt ju härifrån. Vi har bara 20 sekunder på oss, jag tror inte det var. Någon ligger pro när ni är nere så det är ingen, det ligger en motorcykel där. Så det är ingen här uppe. Det där ser jag en snubbe vid buggen där. Ja, jag såg den. Har inget skottande. Han sköt mot någon på andra sidan vägen. What? Kan ha hår som han, men jag är osäker. Han hade väldigt trevligt på allt. Ja. Försöker se den snubben han sköt efter. De är båda två där vid baggen. En är knockad. Nej, jag missar mitt hopp. Skojar du eller? Jag har satt sig i bilen. Jag bara skjuter bilen, tyckte jag kunde kanske spränga den. Ah, jag knockade en. Nice. Nice.